Så. Nej men gud vad vidrig. Vänta, 1, 2, 3. Nej men gud. Ja, gör det. Nej okej, 1, 2, 3. Ja, men jag blir också, jag är alltid lite nervös när jag ska spela in med någon annan. Hej hej! Men jag får hoppa in lite. Okej. Okay. Vi ska sminka oss. Vi kan ju presentera att vi är ju 2 av 4 delägare i Kaja. Mm-hmm. Så vi ska sminka oss med paletten. Vi har samtidigt öppnat upp den. Okej, okay, vänta. 1, 2, 3. Och sen ska vi svara på några av era frågor. Men vi måste, ni är så många som har fått era paletter, typ alla har fått sina paletter och borstar och necessärer. Och vi är blown away. Alltså verkligen. Vilka, alltså vad är det för respons? Nej men det är det sjukaste responsen. Alla har lagt upp på sina stories, de har alltså taggat oss i bilder på deras liksom posts. Jag tror jag taggade, alltså typ 300 tags om dagen. Nej men det är sjukt. Nej men ni är så underbara och vilka recensioner. Alltså my god. Och när ni så här hyllar oss att fan, nu fattar vi hypen. Att vi inte är såna nördar som har hypat någonting som inte är hype. Jag har fått en dålig review. Men är det så? Ja men jag tror att det är att hon har fel lotion, fel primer och sen att hon hade fel borstar. För jag såg att hon hade väldigt små, väldigt hårda borstar. Så liksom... Jag tror att det var därför. Mm, det är väldigt viktigt med borstar, har vi lärt oss i alla fall. Sen kan det ju vara en sån skräck att... Men var det en YouTuber? Sen kan det ju också vara så i värsta fall att det är något fabriksfel. Ja, det kan det också vara. Men det vet man ju aldrig. Nej, det vet man inte. Men fortsätt att tagga oss. Ja. #IamKaja. När ni får en palett, när ni sminker, när ni går ut, när ni går till skolan, till jobbet, på dejt. Alltså vi skriver ju i våran grupp. Oj, den här var lite röd. Är jag lite, varför är inte jag i fokus? Nej, jag vet inte. Det är bara fönstret, det är bara kaktusen där bak typ. Alltså ska vi ta bort den? Jag är blurry jämfört med kaktusen. Men det är ingen kaktus dock, men... Först och främst, Bibs är ju ett proffs. Det får vi ju inte glömma. Jag är självlärd och har bara så här kört på i mitt liv. Jag har jobbat med smink, men jag är inte så här. Jag knarkar inte smink på samma sätt som Bibs gör. Mm. Så att jag vill bara, jag är här för er som vill ha det lite lättare, alltså enklare variant. Ja. Men vilket nummer använder du? Du här måste du prata nu. Du måste prata här. Nu använder jag nummer 6. Den här färgen lägger jag ju som en, alltså att jag liksom primar min ögonskuggs. Vad heter det? Ögonlock. Hela ögonlocket. Ja. För att få bort kanske lite blå eller röda typ ådror eller ofärgningar. Man jämnar ut ögonlocket. Missfärgningar. Kan man ha det? Men vi skulle säga att vi kommer använda paletten och våra borstar i den här videon. Och just nu använder vi nummer 6. Ja. Nej, 5 använder jag. Okej. Okay. Jag använder 6. Ja. Men det är ju så här att när ni tittar på den här videon så är ju paletten slut. Ja. Någon borste kanske finns kvar. Nej. Nej. Okej. Okay. Men jag måste säga att Mykonos är perfekt att lägga som bas. Det gör jag varje dag faktiskt. Ja, men jag kan inte lägga en enda ögonskugga utan att ha en bas. Nej. Alltså cool. Antingen om det är min MAC concealer eller om det är, och sen den här över. Mm. Sen har jag en till favorit. Mm. I vardagen och det är Stockholm. Den är väldigt, väldigt fin. Ja, och den lägger jag ganska högt upp i ögon. Det är många som frågar, vad är det för skillnad på Santa Teresa och Stockholm? Aha. Santa Teresa är varmare, en aning gulare. Lite mer orangebrun. Stockholm är kallare. Mm, den är mer, alltså så här, en kall beige. Exakt. Och Santa Teresa är mer så här sandig. Och varför vi valde att ha med båda är för att du ska kunna välja om du vill ha en kall, ljusare brun eller en varm. De här är så himla lika varandra. Ja, det är de. Det är 4, 5 och 6. 4, 5 i mitten och så 6. Och den som är 4:an är ju smalast. Ja, den är lite mer pointed. Men så den funkar bättre i creasen. Ja. Och de här två bländar ut. Exakt. Och det är därför min är lite mörkare här, 4:an, för att jag brukar använda Stockholm med den.
Men vi fick ju bara, eller vi bestämde oss för att göra 6 borstar. Så självklart så finns det mycket fler modeller som är ultimata för att skapa en perfekt look. Men ni som väntar på något gott. Nu lägger jag Stockholm här uppe. Vad ska du göra för look? Jag ska göra min vardagslook som jag har gjort varje dag nu i 2 veckor. Åh, gud vad spännande. Tycker du? Ja, faktiskt. Jag är ju här för, jag är här för att lära mig lika mycket som ni är här för att lära er. Om ni undrar varför vi har såna här pappersgrejer under varje borste, så är det för att vi har liksom första eller sista sample borstar. Vi har inte de riktiga som ni har. Nej. Okej, så att jag ska gå in med Stockholm. Mm. Med min nummer 4, den här lite men mer. Men gumman, nu härmar du mig. Ja, det gör du. Kan du inte berätta när du såg en, du såg Miss Lisabelle som gjorde en. Ja, jag såg Miss Lisabelle. Hon gjorde en makeup tour med Kaja paletten. Och jag, som jag säger, jag kollar inte så mycket som Bianca. Jag kollar faktiskt inte alls. Jag kollar mer på hur folk runt omkring mig sminkar mig och så. Så att när hon gjorde sin makeup tutorial så blev jag bara så här, men gud gumman, du gör ju som mig. Är jag ett bro? Alltså jag känner så här, jag är fan ett pro. Jag gör som hon gör och då är jag pro. Det var för övrigt en jättebra video. Ja, alltså shout out till Miss Lisabelle. Alltså shout out. Jag lägger alltså Stockholm bara i min crease. Ögongloben heter det på svenska. Ja, men det är bättre med min, så att säga, crease. Och sen är det ju en del som säger att så här, det blir lite fallout när man tar borsten, att det blir liksom att färgen, alltså om ni förstår vad jag menar, att den, ja, det blir lite pudrigt. Det är ju endast för att du ska kunna få fram en riktigt tydlig pigmentering, så måste du välja att vill jag ha lite fallout och ha värsta pigmenteringen, eller vill jag ha torrare produkter som inte har lika mycket pigmentering men får mindre fallout. Jag har inga problem med att det är lite fallout, alltså i alla slags paletter. För det är ju bara att, så försvinner det. Precis, men sen så är det ju vissa paletter då är det så mycket fallout. Ja, men det är ju galet. Ja. Men det är ju därför vi sköt upp lanseringen typ ett halvår. För att vi skulle bli så nöjda. Som möjligt. Gärna ett halvår. Var väl typ ett halvår? Vi skulle lansera, nej, 3 månader. Ärligt talat så skulle vi lansera den i oktober. Ja, i oktober var det. Ja. Just det. Jag blandade ihop med mitt andra varumärke. Du blandar ihop med alla lanseringar. Det har varit ett väldigt lanserande år. Du har lanserat väldigt mycket 2018. Väldigt mycket. Mm. Men det är ett kul år. Jag ska också göra den jag har gjort i 2 veckor. Vad har du den gjort är då? Väldigt lätt alltså. Då använder jag mig utav Stockholm nu som jag har gjort och Milano. Milan heter den. Den här är så gosig. Riktigt fin. Alltså är så fin. Jag trodde inte att det var den som skulle bli min favorit. Jag trodde att just nu är jag i Milan stadiet. Ja. Och jag är i Paris-perioden. Men Paris har jag ju alltid. Så nu går jag in i Paris. Oha. Och lägger. Nu måste jag titta nästan. Typ exakt samma. På exakt samma ställe där jag har lagt. Och så tittar jag. Alltså jag håller paletten nedanför mig. Så jag tittar ner för då ser man exakt vart jag ska lägga den. Mm. Jag tar Paris sen. Ja, men det kan man göra. Men det här är bara det jag har gjort senaste. För nu ska jag visa min vardags, alltså lite mer enklare look. Mm, jag med. Men jag trodde i alla fall att Paris, nej, Cape Town skulle bli min favorit. Använder du samma borste på Paris nu? Mm. Eller byter du? Nej, jag använder samma. Mm. Det fan vad jag ska göra. Nej, jag kör så. Ska vi svara på lite frågor? Ja. Men gud, jag har inte ens presenterat mig som att jag tror så att folk vet vem jag är. Presenterar du? Jag är Vans. Ja. Ni har väl hört podden? Nu börjar livet med mig och Rebecca Stella. Vans och Stells. Nu börjar livet. Vad stör ni er på mest i hela världen? Får jag säga fler saker? Ja. Det som kommer upp spontant är långsamma människor. Och folk som smaskar. Ja, jag är ju långsam. Men smaskar jag väl inte. Nej. Jag stör mig jättemycket på lata människor. Fast jag är lat själv. Men jag menar så här. När jag vet att du har kapacitet att liksom vara grym på den här grejen. Och så gör du inte det.
Då blir du frustrerad. Ja, för att du är lat och liksom tror att livet bara ska hända. Alltså människor som inte fattar att du måste ta tag i livet för att... De som har stora mål men inte gör någonting. Nej. Riktigt åt det. Och sen... Du fattar inte vad jag menar med långsamma människor. Du är ju inte långsam när du ska gå och betala, när du ska göra Jaha, saker. Du menar så. Det är inte långsam att komma till ett möte. Nej. Och just det, en till grej som jag stör mig fett mycket på. Med tanke på att bibs. Det är folk som kommer för sent. Ja, det gör jag alltid. Och jag trodde verkligen inte att jag skulle bli sån, för att mamma är ju galen. Hon kommer alltid en timme sent. Men jag har fan blivit det alltså. Det är inte bra. Men jag är sån tidsoptimist. Jag tror att jag ska göra en 3 timmars morgonrutin på en kvart liksom. Mm. När du vaknar så har 9, jag tror att du ska på mötet 9. Ja. Nej, men det är verkligen så. Egentligen borde jag åka härifrån. Men jag är så här, jag tror att när någon säger vi ska ses 9, då vet jag bara att klockan nio händer någonting. Då åker jag hemifrån 9. Gud. Gick väl jag fram som en hund. Jag måste glömta vatten. Nu ska vi se. Jag ska på barnkalas. Ja. Det ska bli så mysigt. Kul. Nu tar jag nummer 5. Som är den här. Och bara bländar ut det här lite. Och så ska vi svara på en till fråga. Ja. Vad är dina bästa makeup tips? That's for you. Ja, men vi båda kan ju svara. Vad är ditt? Rätt bas. Ansiktsvatten, ja. Serum, kräm. Toning alltså, lotion, ja, alltså, primer det, och har du inte bra krämer till att börja med så kommer du inte bli bra. Nej, alltså när jag... Nu har vi lite ljus här inne så att ni ser inte riktigt ordentligt. Men när jag använder primer och alltså en prime setting spray innan jag börjar sminka mig. Det är mitt bästa tips. Alltså jag primar ju innan jag börjar sminka mig. När jag har tagit foundation och concealer. Efter jag har lagt på bakat. Och efter allting är klart. Och sen en gång till innan jag går. Setting spray. Det är då. Hur många gånger sätter du setting spray? Ja, men typ 7 gånger under sminkning. Alltså det är därför jag ser ut som att det är någon som har glidit liksom på mitt ansikte. Det lät lite äckligt. Förlåt, men nu bytte jag till 3:an. Bra fokus där. Ja, toppen. Och nu går jag lite på Paris här. Du måste visa. Jag har fått feeling. Jag får feeling nu och kör lite Paris. Uh-huh. För att jag brukar inte använda jättemycket Paris på vardagen. Nej. Men vad är ditt bästa sminktips är det då? Mm. Är vi bekväma utan smink? Jätte. Jag med. Jätte. Nu går jag in med färgen London som är en champagne skimrig färg. Och den ska jag lägga över hela min crease. Nej, inte min crease. Är det sant? Min lid. Ja. Lid. Gud vad spännande, vi är helt olika. Ja, men det här är min nya. Men det är för att du har så mycket mer lid än vad jag har. Nej, det tycker jag inte. Jo, du har mycket mer framhävande. Ah, ja. Vad heter lid på svenska? Ögonlock. Ja. Hade ni några fördomar om varandra innan vi lärde känna varandra? Alltså nej. Jag hade inte det för att jag hade inte... Så jag var ju en nobody då. Nej men alltså vadå? Vi kände inte varandra. Vi hade aldrig någonsin i sociala sammanhang träffats. Du visste inte att jag existerade. Nej. Jag hade börjat se att du existerade. Det är lite svårt att ha fördomar då. Ja, sant. Jag har en. Jag har en. Jag uppfattade henne genom hennes sociala medier som en extremt vilsen själ. Just det. Är det en fördom? Ja. Ja, det är en fördom. På vilket sätt då? Du verkade ensam. Jag kan inte förklara det. Men jag var ganska ensam just då. Alltså just när vi lärde känna varandra. Ja. Jag vet inte, du verkade inte lycklig helt enkelt. Nej, men det var jag verkligen inte. Det var ju den perioden när jag liksom bodde hemma hos mamma. Jag bara låg i hennes soffa i princip. Och det jag tror att det speglade sig. Ja. I dina sociala kanaler. För att du kanske inte gjorde saker. Liksom. Nej. Alltså jag behöver ju verkligen utvecklas varje vecka för att. Ja men må bra och ha kul. Men en fördom om dig. Jag hade typ inte heller några. Men du visste. Alltså Bianca visste inte vem jag var. Nej. Sen när jag kände dig så var det väl oj. Gud, vilken bitter människa. Tror
trodde du det? Nej, men jag trodde att du var, att jag, men det vet du att jag... Det hon trodde tycker hon fortfarande. Ja. Du, säg vad du trodde då. Jag menar att du var lite arg. Mm. Vad gör du nu? Nej, nu tar du bort. Ja, men så här är jag hela tiden. Aha. Eftersom att jag sitter och bländar i 40-50 tusen år så vill jag bara hålla koll. Du har verkligen ändrat din look. Jag känner igen den där nu. Så att du, det är någon ny. Det är ny. Nu ska jag ta en till lite plattare bort. Vad ska du göra då? Jag ska lägga under ögat. Och jag har ju typ väldigt många av de här. Så då tar jag Stockholm och Paris. Jag har liksom börjat gilla lite mer det här bruna... bruna sminkningarna. Men jag har fått en förfråga. Var du självsäker som 18-åring? Du? Vi. Aha. Oj. Men jag ville få fokus på mig. Nej, det var inte till dig. Aha. Alltså. Gud, det kommer inte ens jag ihåg. Jag är ju rätt gammal. Självsäker. Jag har varit väldigt stabilt förhållande faktiskt. Var du? Jag har varit förhållande mellan 16 till 20 år. Oj. Och där var jag väldigt trygg. Så jag var ganska... jag var faktiskt ganska självsäker. Jaha, gumman. Nu ska jag faktiskt ta lite Tokyo ändå. Är det sant? Men jag kände för det. Alltså men bara pytte, det ska knappt synas. Nu tar du ut i svängarna. Ja, men det är bara för att jag vill... Nu tar jag Stockholm lite här under. Jag vill inte göra... Jag vill... få färgen Paris att bli lite mindre lila. Jag har ett dilemma. Faktiskt, uh-huh. Om jag ska vara helt ärlig. Den här fantastiska lilla skiten. Som är. Nummer två. Mm. Den är 10 poäng. För att lägga ögonskugga under ögat. Uh-huh. Och samtidigt så är den 10 poäng. För att lägga highlight. Säger man highlighter? Japp, yep, alltså. Uh-huh. Inner tear dot. Ja. Highlighter. Här. Och jag har bara en borste. Ja, men du kan väl få en till här. Det här är vårt första sample. Tack. Då var, vänta, kolla. Mm. Då var borstarna vita. Det ser ni här. Mm. Då var stråna vita. Där. Tack. Men det är i alla fall mitt dilemma varje dag. Ja, men tvättar du dina borstar? Ja. Varje dag? Nej. En gång i veckan. Tvättar du en gång i veckan? Ja. Alla dina 15 000 borstar. Faktiskt. Ska vi visa lite hur, om du håller upp där också. Det här tvättar man varje vecka. Det tror inte jag på. Nej, inte varje vecka. Nej. Har väl du inte tid? Nej, men sen så, om jag gör så här också. För det tar inte slut där. Nej, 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 nej. Där. Och sen har vi en hel... Nej men alltså. Här är bara borstar också. Det är sjukt att du tror att du behöver mer borstar. Men jag älskar. Ja, fast alla du har, de fyller sitt syfte. Vet, men vi har redan börjat skissa och designa på nya makeupborstar. Och alltså... jag ser riktigt mycket fram emot dem alltså. Nu ska vi se, vi ska få svara på en till fråga. Mm. Vill ni ha en pop-up store för Kaja i framtiden? Och är ni då rädda för att få mer skit av att härma Kim? Alltså, tror ni att liksom Kim Kardashian är enda som har gjort en pop-up store? Fan, alla gör ju pop-up stores. Alltså verkligen. Jag har pop-up store med bara Bianca på måndag. Nej, vi är absolut inte rädda för att härma Kim. Mm-mm. Mm-mm. Favoritsminkmärke förutom Kaja? Ja. Alltså jag har så svårt att svara på den. Ja, du har ju 1000 stycken. Ja. Det beror på liksom. När det kommer till foundation så är ju Hourglass och Armani. Ja, foundation stick. Jag ska alltså det är den bästa jävla. Jag har också den. Nej, den är i mitt badrum. Jag ska gå och köpa en ny idag. Det här är den här foundation sticken från vilken färg är du? Sand. Skitsamma. Det här är från Nej, men de älskar när man ser den i fokus. Den ser ut så här. Kan väl du. Ja. Så den använder jag. Sen har jag faktiskt på
börjat använda det här, alltså ni får verkligen... Det är många som pratar om den där. Ja, jag ber om ursäkt för hur den ser ut. Det är inte så att jag haft den forever, utan jag vet inte varför den ser ut som den gör. Men det är It Cosmetic Foundation. Varför är den så bra? Den täcker på ett sätt som inte blir kakigt. Okej. Okay. Och den är jätteskön att jobba med. Mm-hmm. Och den luktar gott. Mm-hmm. Och jag har nummer... Tan heter den. Den jag använder. Och för er som undrar hur jag får mitt glow. Det är det enda jag får frågor om glow. Mm. Viteris CC Serum är jättebra med glow. Mm-hmm. Och så sen den här täcker ju så himla himla bra. Och sen brukar jag faktiskt använda, just nu använder jag faktiskt Hourglass runt ögonen och näsan. Mitt favoritsminkmärke är... Det är nog Hourglass just nu. Du, ska du göra din eyeliner nu? Men jag kallar det, man kan knappt kalla en eyeliner. Ja, men vad det nu än är. Ja, men, vad säger man då? Alltså jag tar våran nummer ett eyeliner borste. Och lägger liksom på min fransrad. Bara. Ja, men du ska lära mig. Jag blandar Marrakesh och Paris, vilket är Marrakesh och Paris. För till vardag så vill jag inte ha så här jätte svart. Och här är grejen. Det här gör inte jag. Nej. Och jag vet inte hur man gör. Så alltså det är så jävla enkelt. Kan inte du lägger... göra det åt mig? Nej, men du lägger bara på. Så här. Men jag kan inte göra det där strecket när det kommer ut. Aha, men då får man ju vara... Då använder jag liksom bara tippen. Alltså tippen av borsten. Jag testar. Så ja, får vi se och sen så drar jag ut så här. Mm. Och så är jag jätte... jag kollade där istället. Ja, så jag är jätte... Alltså jätte... Vad heter det? Mjuka rörelser. Mm. Och jag är inte så himla noga med att det ska bli så här jätte... Sharp. Mm. För då behöver man ha en liten smalare borste. Jag kommer testa nu. Kommer Kaja att släppa någon parfym? Kaja är här för att stanna. Så att... Ni får se, framtiden kommer ge svar på din fråga. Vi har mycket på G. Ja, vi har mycket på G. Mycket på G. Skulle du kunna bli vegetarian? Jag? Ja. Alltså jag tänker ju väldigt, väldigt mycket på min köttkonsumtion. Jag med. Väldigt mycket. Och jag har trappat ner. Och faktiskt under 1,5 år åt jag inte kyckling. Ja, det är ju kyckling och svårt att släppa. Alltså. Ja, jag släppte det. Men sen så började jag under min graviditet. Ja. Men jag vet inte. Kanske. Jag är absolut inte främmande för det. Nej. Jag känner ju typ att jag är vegetarian till 80%. Just du är för flexitarian. Vad betyder det? Du flexar, men att du mest är liksom vegetarian. Ja, alltså jag äter ju... Bara naturligt, inte så mycket kött. Jag dyker ner här nu. Dyk ner. Ja. Men, och jag tror inte att jag vill bli helt vegetarian heller. Utan jag vet att så här, jag äter så mycket som vi säger. Att om alla trappade ner till så mycket kött som jag äter. Då hade jorden blivit bättre. Så att jag äter kanske kyckling 2-3 gånger i veckan. Och det är typ det. Jag kunde absolut inte göra den här mjuka rörelsen som du kunde göra. Mm-hmm. Bästa tipsen för att bli framgångsrik? Tålamod. Alltså, verkligen. Ge inte upp. Och jobba med människor du inspireras, blir inspirerad av. Ja, och du kan lita på. Alltså, det är väl typ det viktigaste, eller? Och sen att man... försöker läsa på så mycket som möjligt. Och, alltså, ett jäkligt hett tips, det är att man ska... kunna bra, alltså om du går en juristutbildning, alltså det behöver inte vara lång. Nej. Utan bara någon kurs, bara där hjälper dig väldigt mycket. Så att du ska ha tålamod, jobba med rätt människor, vara, alltså läs på med det du ska göra, liksom vilka konkurrenter som finns där ute, vad ska du, hur ska du sticka ut, en stark affärsplan. Och sen såhär, inte ta rädsla för, alltså du måste ta risker. Och se riskerna som en bra lärdom. Ja. Jag tror jag börjar bli klar. Så de färgerna jag har använt nu alltså. Det är London, det är Stockholm, Paris framförallt, Mykonos, Marrakesh och lite Tokyo.
Och ni bad ju om en lite mer vardagsluck. Här har ni en lite mer vardagsluck. Det här är det jag gör nu varje dag. Att jag lägger ljust skimmer på mitt lock. Och sen så förtydligar min globlinje med någon typ av mörkare brun eller mörklila åt det hållet. Och nu ska jag ta mascara. Ja, och jag har använt Mykonos som bas. Stockholm i creasen, som man säger. Och sen mest Milan. Och lite Paris. Det är det jag har använt också den senaste 2 veckorna. Okej, men om vi säger så här, när kommer nästa Kaja släpp? För det är många som undrar nämligen. Ja, det kommer i februari. Exakt, och vi har massa spännande på G för den här, det här året 2019. Ja. Så att vi har redan gjort liksom allt, är ju klart. Så att säga. Ja, men du var ju precis i Milano. Ja. Mm, berätta lite. Han produktutvecklingsmöte, så att design och formula och färger och började prata om lite så här små inhopp av produkter. Hösten 2019. Vad vill de se helst? De vill se mascaror. Uh-huh. De vill se läppstift, läpppennor. Och vad är det mer ni har sagt? Det är många som har sagt foundation också. Mm, det kommer vi vänta med. Det kommer vi vänta med. Men det är det ni har sagt att ni vill se. Just det, många undrar på min Insta står det här. Hur går min lägenhet? Alltså, håll utkik. För snart kommer den här fantastiska lägenheten som Bibs bor i, alltså den är så mysig. Den är mysig. På riktigt, jag kommer in hit och det är fantastisk, en fin energi, det är stort, rymligt och massa fönster och mysigt. Alltså den är ju ultimat för om man bor själv, alltså en stor tvåa. Ja, en stor balkong, eller om man bor som par. Ja, gud ja. Så håll utkik på Hemnet. Gör det va! Nej, jag bara kollade på en lägenhet idag faktiskt. Mm. Den är väldigt, väldigt, väldigt fin. Men det är svårt på Östermalm för att det är ett jättestort kök och vardagsrum. Men då är det lite så här, då kanske det är en mindre toalett. Eller så är det tvärtom. Ja, alltså Östermalm är ju det dyraste området i Stockholm. Så är det ju. Lämnar man den gatan, eller gatan, det området så blir det billigare. Det är så jävla jobbigt. Ja. Men jag har kollat på en sinnessjuk tvåa. Alltså på 88 kvadratmeter som är galen. Men den är alldeles för dyr. Alltså för vad den är värd. Alltså den här mascaran är toppen. Den är från Benefit. Bad girl. Bad girl. Vilken är din favoritinfluencer i Sverige om du inte får välja mig? Det har jag inte ens tänkt på. Har du aldrig tänkt på det? Jo! Det har jag visst tänkt på. Margot Ditz är min favorit. Efter. Säger du bara det för att du känner henne? Nej, jag tycker hon är så himla härlig. Det tycker jag med. Och jag tycker hon är så... Jag vet inte, det är så bra energi runt omkring henne. Och hon vill folks liksom bästa. Men det är ingen tävling. Nej. Hon hyllar och hon är glad för andras framgång. Mer då? Gud, kan inte du säga henne medan jag... Du får inte säga Alice. Vad sa du? Du får inte säga Alice. Nej, det är för att det är din bästa kompis. Hanna Schönberg. Men inte hon en så här stark supporter? Jo, det är hon. Ja, men hon har skrivit till mig med. Han? Ja. Alltså, jag dör för henne. Berätta. Jag har ingen koll. Nej, men jag tycker hon är så snygg, så härlig, tar sinnessjuka bilder. Har alltid så fint smink. Alltså hennes hår är dröm. Hon är alltid bara så här gyllenbrun. Hon bara lyser. Och hennes flöde är alltid intressant. Alltså jag är så trött på de här perfekta perfekta influencerna som bara lägger upp fina bilder. Och man bara, men jag vet fortfarande absolut ingenting om dig. Nej, men det är så över med det här. Alltså det är så boring. Och det är tråkigt att i Sverige så är det så mycket sånt. Så det är därför alltså jag det inte är typ bara sånt. Men det är därför jag inte har en favorit. Nej, mycket sånt. Eller bara sånt är det inte. Men det är väldigt mycket, ja. Ja, det är väldigt mycket. Och jag tycker att Hanna tar väldigt, väldigt bra bilder fast... Alltså det är ju de här perfekta bilderna fast man liksom... Det är någonting som är helt unikt och intressant med henne. Men
Gud, jag måste gå in på hennes flöde. Ja. Jag kanske ska lägga lite ögonbrynsgel. Ska vi hinta någonting om vad nästa årets... Ja, det tycker jag du ska göra. Vad kan det vara? Ja, jag kan bara säga att jag får dagligen frågor om hur jag får till viss kroppsdel i mitt ansikte, eller vad fan man säger. Nej, man säger absolut inte. Nej, kroppsdel. En viss del av mitt ansikte. Ja. Och vi kommer ju släppa en eller flera produkter. Oj. Nu kommer hunden fram. Nej, men gud, hur gör man? Jag bara... Nej, du får liksom... Ja. Ja, men så här blev våra looks. Det här är min vardagsluck. Den jag frågat om massa gånger. Och det är, nu la jag till lite extra för att det ska synas i kameran. Och sen kan jag ju sitta och blända längs som helst. Ja, jag la också min vardagsluck. Som har blivit sen jag... Sen Kaja lanserades är det här min vardagsluck. Innan dess hade jag inte ögonskuggor. Men det är en fröjd att sminka sig med den här paletten. Så jag vill alltid sminka mig. Och borstarna är så mjuka. Ah, det är så härligt. Och jag längtar tills vi kommer med flera borstar. Så att... man kan visa ännu tydligare så här kan du få till. Alltså det är klart att jag kan använda andra borstar i en annan video. Ja. Men... Nej, men så att det är en dröm. En bra jävla palett alltså. Men jag har också ett tips. För att du har ju... Den är ju ljus. Mm. Alltså spara den här. Så att den håller liksom... Sig fräsch. Håller sig fräsch. Jag har inte gjort det. Jag slängde min. I saved mine. Yes you did. Är det något mer du vill säga innan vi avslutar den här långa videon? Jag vill säga tack igen för all support ni ger oss varje dag. Ja. Och fortsätt att tagga I am Kaja när ni sminkar er med våran palett. Och måste ju följa oss på Instagram om ni inte har gjort det. Ja just det. Kaja Cosmetics. Exakt. Alltså ni måste ju. Ja. Vi har ju så snygga modeller och vi lägger upp bilder varje dag. Och där kommer roliga så här videos upp från i veckan var jag på, vad heter, hos lagret. Och lägger lite surprise julklappar till olika människor som har köpt. Sådana där videos kommer ut på våran Instagram-profil. Och in i sugna, det enda som finns kvar på hemsidan är våran necessär. Den ser ut så här. Och våran as snygga tröja som ser ut så här. Täcker ju ditt ansikte. Det är typ det som finns kvar. Men annars så, jag kommer göra en till makeup video där jag kanske sminkar mig från grunden. Lite lyssigare. Ja, lite lyssigt. Fast det här är ju typ min look. Ja, men det här är lyssigt, men jag tänkte att jag kanske använder någon fest. Eller du kanske... Någon metallics. Någon fest. Ah, exakt. Exakt. Använder sig av New York eller St. Barth. De metalliska färgerna. Och sen så ses vi i nästa video. Ni får inte glömma att... Alltså ni får inte glömma att följa mig på Instagram. Vanessa Lindblad. Nej. Vanessa.Lindblad. Ja. Och lyssna på vår podd. Nu börjar livet med Rebecca och Vanessa. Och det jag tänkte att du skulle säga var att du får inte glömma att prenumerera. Och likea den här videon. Men hon är reklam för sig själv istället. Det hade du också gjort om nu var. Ja. Oj, vad vill du med en tant och la ihop dina händer så här. Förlåt, ni får inte glömma att prenumerera på Bibs YouTube-kanal. Glöm inte att prenumerera på Bibs YouTube-kanal. Det kommer massa spännande. Jag lovar att komma tillbaka här mer. Och skriv vad ni vill se för videos. Vill ni se, när vi åker till Milano, vad vill ni se då? Vi kanske ska ta med dem till Milano eller London någon gång. För det är där våra fabriker är. Ja, jag tycker verkligen det. Vi ska ju kanske åka till LA också och hitta en till fabrik. Du, vi kan jättegärna åka till New York också. Det kan vi verkligen. Ja, alltså vi måste åka till New York tror jag. På konferens. Vi kommer Maldiverna är vi konferens. Ja, just oj. Jävlar. Ja, fast det är med Bibs teamet. Det är med Bibs, det är inte Kaja teamet. Nej, Kaja hon är lite mer softar ner. Vi ses ju i Norrköping nästa helg. Nu ska vi sätta det här. Kan ni göra det? Tack. Vad fan ska jag bifta med den? Du kan fäna med Kaja-paletten då. Hollywood! Ja, hörni. Ha det så bra. God jul på er! God jul! Shit, god jul!